Jonathan Schmid som tar den korta varianten. Och det bollen i mål. Det är 1-0 för Progress redan i den tredje minuten. Och då blir det tryck här nu på Djurgården att stå emot. Men vilken start för Progress på hemmaplan. Den där mottagningen sviker och då är det frispark och färg på kortet. Ett rött kort. Färdigspelat för Une Larsson i den 36:e minuten. Här är händelsen och här då Une Larsson på det viset. Radetinets där och klappar om Une Larsson. Och Dennis Himmet kommer nu då bytas ut då man behöver göra ett skifte med anledning av det röda kortet på Une Larsson. In med mittbacken Teno. Se till att stå emot. Och det kommer läget! Precis utanför den vänstra stolpen hos Widell Zetterström. Gästerna, här kommer Duarte. Och spelar in och det blir Widell Zetterström två gånger! Och bollen utanför. Ändringen Schmid. Och den nickas och Widell Zetterström får boxa bort. Och frispark Djurgården där i röran.